Om jag ska dreja mindre föremål, då kan jag dreja på toppen av en större klös. Så jag kan dra upp lite lera. Bestämma ungefär hur mycket material jag ska använda genom att göra en liten boll högst upp. Jag tänker bara göra en enkel skål just nu. Så jag håller handen om lite under. Tummen över mitten. Och så pressar jag ner tummen lite grann. Jag kommer nu dra ut en liten tallrik. Som där leran smalnar av längst ut, så. Och sen, för att jag inte ska få några bottensprickor, så kan jag strypa ihop den lite precis i nivå med botten. Jag tar sen leran mellan långfinger och pekfinger. Tummen ligger också på utsidan. Så. Vänsterhanden kommer att klämma ihop skålen. Så ökar jag farten. Så lyfter jag upp med det här greppet. Styra kanten lite. Sen kan jag köra ner vänsterhandens fingrar i skålen. Så. Och sen greppar jag med tummen på utsidan, långfingret på insidan. Och så drejar jag uppåt och utåt. Kanten kan jag justera med ett sämskinn som jag lägger över vänster långfinger. Ta leran mellan tummen och pekfingret på vänster hand. För att skära av den så gör jag en kraftig markering in under. Har en skärtråd med en lös ända som jag lägger i spåret, låter den rulla ett varv och drar emot mig. Sen kan jag då få in fingrarna under här kanten och lyfta uppåt.